Vet du var nästa kortslutning kan inträffa? Flux värmekamera bidrar till att identifiera heta områden i elektrisk utrustning. Heta områden är en tydlig indikering på lösa eller korroderade anslutningar och de blir synliga till följd av genererad värme. När du gör en rutinkontroll av en ny installation verkar allt vara i sin ordning för blotta ögat, men en infraröd bild tyder på något annat. Det syns tydligt på den infraröda bilden att en av uttagsanslutningarna är överhettad. I det här fallet troligen bara en lös anslutning. Om det här inte upptäcks på ett tidigt stadium kan det orsaka allvarliga framtida problem. Temperaturen är mycket hög. Kabeln har troligen förlorat sin isolering och måste kontrolleras för att se till att det inte finns risk för kortslutning. Undvik en potentiell kortslutning och minska brandrisken med hjälp av Flux värmekamera.